Hej och välkomna till min andra vlogg. Idag regnade och är riktigt tråkigt väder utomhus. Men det gör faktiskt inte så mycket, för jag sitter ändå här vid datorn fastklistrad med olika förberedelser inför Elmia-mässan i nästa vecka. Tror eller ej, men när man är iväg och kör en del uppvisningar som jag gör, då blir det en del bakom kulisserna arbete med mail som ska skickas fram och tillbaka. Man behöver ofta boka hotell och, som idag, beställa en massa prylar. Vilket i och för sig är ganska skoj. Har lagt in en order på nya klistermärken, för de här brukar vara populära. Det här är det sista jag har kvar, det kommer inte räcka. Också beställt nya kort så att jag kan ge dem som vill autografer. Även bunkrat upp med däck så att jag klarar mig en stor del av säsongen framöver. Och just nu har jag designat klart bakgrunden som ska sitta i min monter inne i mässhallarna. Ni kan få se hur det blev. Den kommer att gå iväg på tryck här nu och går därefter inte att ändra mer. Så jag hoppas att ni gillar designen. Jag kan ställa kameran på andra högtalaren här nu. Så. Perfekt. En annan rolig nyhet. Igår så lanserade jag faktiskt en liten webbshop på www.elliotgrondahl.com. En del av er känner kanske till att jag på MC-mässan i januari visar upp lite kläder som jag kommer ha med mig på event framöver som man kan köpa. Och nu inte bara när man träffar mig ute på en motormässa eller någonting i den stilen, utan även beställa dem på nätet. Jag lägger en länk i beskrivningen ifall det är någon som är sugen på att kika lite närmare på det. Det finns bland annat en Zip Hood tjocktröja också som ser ut så här. Men det kan komma ännu mer i framtiden. I förra videon så nämnde jag lite som ett skämt att jag vill både synas och höras på Elmia. Och vi fixar ju det här med att höras med hjälp av den nya ljuddämparen. Men synas behöver vi ju en liten lösning på. Och Hugo, min gode vän, som är väldigt duktig på att svetsa och bygga specialdelar till motorcyklar. Vi tog en närmare titt på min bakram som vi tidigare byggt tillsammans på min 450 för att göra någonting roligt med den. Och jag har faktiskt delarna här för att visa er. Innan så hade jag en round bar som ska skydda ifall man skulle råka stegra över bara. Och nu kan man byta som man vill. Den här gjorde vi. Och jag tog där när vi var klar en skärbräda och skar sönder. Mitt första försök blev misslyckat, men nu sitter det längst bak på motorcykeln någonting som glider väldigt väl. Och i den här ska jag borra in små bitar av magnesium. För det gnistrar tydligen väldigt bra när det slår mot asfalt. Ännu bättre än titan till och med. Fick dock höra att nästan skulle kunna vara lite brandfarligt. Så att jag kanske får ta lite försiktigt i början. Jag kan visa här, Hugo är väldigt skicklig på det här. Här kan man se hur han svetsar inne under bakkåpan. Och det är ju alltid en liten risk att svetsa så nära plasten, för det blir ju väldigt varmt. Jag kan ärligt säga att det börjar brinna lite i plasten. Men vi var beredda på det här och satte dit en gammal plastkåpa som var väldigt slutkörd sedan innan. Men ja, jag har ju som sagt på väg att få hem däck. Det måste på hojen. Imorgon kommer de. Så häng med mig ner i verkstaden så skruvar vi av bakhjulet på hojen helt enkelt. Hjulet med det gamla däcket är av och vi ses imorgon. Det är en ny dag och vi är på mitt kontor och jag tycker att det ser ut som att en DHL-lastbil håller på att backa upp utanför. Tjena! Har du lite däck till mig? Ja, just det. Vad trevligt. Åker fram. Gröndal. Perfekt, ska vi se. Fint. Tack. Toppen. Tack så bra. Vi
ska alltså till J68. Det är södra Sveriges största KTM-motorförsäljare. Och de säljer sedan ett tag tillbaka här även Husqvarna och Triumph. Som ni ser håller han på att bygga en ny lokal alldeles intill. Hur stor som helst. Tror jag ställer mig här bredvid personalen. Lite VIP. Tjena. Hej, vad är det? Johannes. Elliot. Åh, och den bästa. Ja, det är. Yes. Det här var inte så dumt, du. Chefen har fått pris, eller vad ska man kalla det? En bland alla. Du har inte skit. Vad fan är det med det? Regler. Vänta, jag har du sålt några hojar? Det är ingen med paj. Regler. Vad är den på? 3. Oh, nu börjar läcka till och med. Där. Det här med att ha magnesium och en skärbräda som skrapjärn bak på hojen vet jag helt ärligt talat inte om det fungerar. Jag tänkte att vi skulle testa det så att vi vet att det inte faller sönder här nu innan Elmia i alla fall. Var det nya däcket invigt och vi kan konstatera att skrapjärnet fungerade bra eftersom det gnistrade så pass mycket i starkt dagsljus. Jag ser att det slits ganska fort dock, så att vi får nog hitta en annan lösning till framtiden och fokusera på att använda det under kvällen på Elmia när det är driftingtävling. Det här är ju ändå sånt som är fräckt när det är mörkt ute, annars är det ju nästan ballare att skrapa vanlig plastbakskärm. Härmed kallar vi denna vloggen avslutad. Tack för den här gången. Prenumerera gärna på kanalen så ses vi på Elmia.